Ska jag öppna den? Ja. Vad är detta? En boll. Vad är det för boll? Sugrör? Ja. Här är sugrör. Nej men. Vad är det? Det är tomt. Där är sugrör. Vad är det för boll? Vad är det för boll? Pappa, det var sätta ketchup. Här är din ketchup. Oj, pommes frites också. Här är laddat med grejer. Jag smakar den. Jag har
gott. Då äter jag mer. Jag hämtar lite ketchup till mig och så äter jag min hamburgare. Kan du inte ta upp din hamburgare? Jag ska äta upp min hamburgare. Jag kan inte ta upp din. Vad är det kvar i den här? Jag får se. Vad är det den här? Pommes frites? Ja. Det var ananas också. Va?